heter Henrik Teitler och jag är fotograf och bor här i Hammarkullen sedan 11 år. Berätta lite om utställningen här i Hammarkullen. Ja, det är ett första nedslag inom ett initiativ som ska lyfta fram lokalkulturen här i Hammarkullen. Och det är Gloria Esteban som är projektledare. Och här har de då fått göra om lite lokalen som tidigare var till för öppna förskolan som har flyttat. Det har varit ganska mycket med min son också. Och det är en liten utställning här och ett café på andra sidan som kanske ska bli permanent. Och det planerade att det ska bli flera utställningar och andra initiativ i Hammarkullen också. Mm. Trevligt. Vad är det vi ser här? Vi ser här två bilder som jag tagit i Hammarkullen. Och de har jag börjat med under en tid när jag mest var hemma på nätterna egentligen bara. Mm. Och började lite så med att ta bilder mitt på natten så att jag exponerar så väldigt länge så att även det som är mörkt blir ganska synligt igen. Och att jag överfört också lite estetiken från naturfotografi och romantisk landskapsmåleri till mitt område här som oftast framställs lite mer som dominerad av väldigt mycket hus och råa fasader trots att det är väldigt mycket grönt egentligen och det är mest grön ytor egentligen i området här. Och de två bilderna är exponerade två olika nätter faktiskt. De är inte tagna vid samma tillfälle. Och det är 2 timmars exponeringstid på varje. Här kan man också se att månen kommer in i bilden som rör sig inom himlen och lämnar ett streck där. Och det är här bakom huset bredvid den här stugan på Hammarkulletorget. Okej. Vilka konstnärer är ni som ställer ut här? Ja, det är allmän konstnärer som bor i Hammarkullen som har svarat då på Glorias förfrågan när den har ringt runt lite och mejlat ut till folk. Och det är ett tror inte genomgående, men mestadels så återspeglar de ganska mycket befolkningsstrukturen lite i Hammarkullen. Att det är nästan bara folk med bakgrund i ett annat land än i Sverige. Och ganska blandade tekniker också. Både måleri, teckning, skulptur, fotografi. Hittills ingen performance här eller ljudkonst, men det finns kanske också, fast passar kanske inte det här formatet riktigt. Hur har det varit att ställa ut här i Hammarkullen? Ja, det var väldigt kul att visa bilderna här för första gången. Jag har varit med under ett projekt som heter For You som var finansierad av Riksutställningar. Det är en del var också i Hammarkullen som ställs ut här på Folkets hus. Det var också väldigt kul, det var för 7 år sedan nu, det var ganska länge sedan. Som turnerade runt sen också, olika ställen i Sverige. Det var väldigt trevligt att det blev en liten fortsättning här. Eller, ja, något helt annat egentligen, men igen någonting här lokalt. Just eftersom jag fotograferar mest i Hammarkullen också. Ja. Hur valde du ut just de här två bilderna? Ja, det var lite så att jag ville ha något lokalt härifrån. Och jag fick då höra att jag skulle få plats med en stor bild eller två små. Då tänkte jag att det kanske blir en lite extra stor som kanske får plats. Jag tänkte att det passar kanske bra med den dyptyken då. Som är en bild som består av två. Jag heter Hadi Maidi. Så jag ska berätta hela. Vad gör du här idag? Vi har en utställning sen i tisdags, så det är, vi håller på med till och med imorgon också under Hammarkullen karnevaldagarna. Så det är första gången vi gör detta. Så det är, vi är ungefär 10 konstnärer som har gjort detta och jag är också en av dem om. Man kan säga att jag är konstnär, jag vet inte. Ja, det här är min alltså första utställning som jag har varit med. Så det, jag är lite okänd kan jag säga. Jag har gjort många tavlor men jag har inte vågat komma med någon utställning. Så det, jag ville först ta med alltså någonting som... Jag har, det är första gången jag tar bilder alltså på
och visar mina tavlor nu. Så det, jag har jobbat med mina tavlor i 10 år. Men det är första gången jag kommer med utställning. Och vad är det vi ser här? De är dessa monsterkonstruktion man kallar dem. Det är formator, textil, det är möbeltyg, det kan vara för kakel, det kan vara för golv. Det är jag designar monsterkonstruktioner så för. Används de utav olika, används de på mattor och kakelugnar och så? Ja, det gör de. Alltså, det har varit en tjej här som jobbar med mattor i Göteborg. Så hon var intresserad för att vi ska ha ett samarbete. Så det kommer att gå bra, hoppas jag. Men just de här 4, hur valde du ut dem? Är det dina bästa, tycker du? Ja, det är, alltså, det är lite smaksak. Jag fick bara välja 3 eller 4 stick bland mina 100 verk som jag har. Så jag valde dem. För att det ska passa till de andra också. Vad tycker du om de andra konstnärerna? Alla är något olika, alltså på olika sätt. Va? Så det är en del är fotografer. Och så en del gör såna här saker som jag. Monsterkonstruktion. Och en del gör oljefärg, vattenfärg. Så det tycker jag det är väldigt fint. Och det har gått väldigt bra. Alltså det. Vi är konstnärer i Hammarkullen. Som är samlat här. Vad är det bästa med att vara konstnär i Hammarkullen? Ja, det är eftersom det är rätt många nationaliteter här. Så det är därför det har kommit en projekt att det ska samlas alla konstnärer. De som är intresserade. Så det har blivit 10-11 styck av det hela projektet som jag samlat här.